Det handlar om jämlik hälsa och jämställd hälsa och vi behöver syna oss själva. Och att då kan säga använda sig av makt i en position som nu man gör i de här MeToo-berättelserna. Det menar jag är ju ett fossilt beteende. Vi ska inte behöva ägna oss åt det längre. Så att vi behöver jobba mycket med normer och värderingar och inte bara låta det bli ord. Och inte heller låta det arbetet för jämställd hälsa blir någonting som görs av kvinnor för kvinnor, utan även männen behöver komma in på den här arenan. Och det är ju jätteroligt då att Norrbotten har faktiskt tagit fram nu en folkhälsostrategi som siktar in sig på inte bara en bättre hälsa och en jämlik hälsa som man arbetar för nationellt, utan även en jämställd hälsa.